Hallå igen, vi är tillbaka vecka nummer 2 ut i Den som skrattar förlorar. Det var en trevlig debut här förra veckan och vi testar och kör igen. Och ja, vi dundrar på helt enkelt, samma förutsättningar. Om Becker skrattar så får jag poäng och vice versa. Vi kör. Yes, let's go. Okej, vem kontaktar laktosintoleranterna när de behöver prata av sig? Doktor Fil. Ja, den är. Ja, den är lurig. Lite uppvärmning kanske. Ja. Okej. Då går jag på min då. Mm. Vilken är fiskarnas favoritfestlighet? Mask i rad. Den är torr. Den är riktigt torr. Ja, den är riktigt torr. Okej. Hörde du om tjuvarna som stal massa fullkornskex? Nej. Det klassades som grovt rån. Den är så dålig att ta så den blir bra på något vis. Ja. Okej. Snyggt. Tack. Hur hälsar man på ett fruset vattendrag? Hal å. Nej, den är ju torr. Om något. Hal å. Det är fin. Okej. Okay. Hur låter det när en riktigt tuffing nyser? En riktigt tuffing? Nej, det är svårt. Machu! Ja, den är bra. Det är riktigt bra. Den måste vi göra. Det blir inget bättre här. Nej. Vilket är det mest maskulina namnet? Herrman. Herrman är det mest maskulina namnet som finns. Ruggigt manligt. Herrman. Ja, den är fin. Vilken film om en efterrätt fick riktigt usel kritik? Crème B-rulle. Det är gott. Men det var riktigt dåligt. Okej. Okay. Ja, vi kör på. Vad kallas den här två tortilla? Tortilla. Tortilla. Man får välja. Tortillabröd. Bråka. Vad kallas den här två tortillabröd? Bråka. De fajitas. Den är lite fyndig faktiskt. Den är lurig. Det får jag göra det. Den var fin. Den är lurig. Herregud. Vad kallas det när en holländsk haj blir nekad på krogen? Hajneken. Neken. Neken. Blåneken. Ja, den var bra. Den är också sådär fyndig. Har du hört om hon världsångerskan som sadlade om och blev senapsförsäljare? Nej. Det är hon Céline Dijon. Det är en klass för sig den där. Den är bra. Man blir helt knäckt. Céline Dijon. Det är fint. Okej. Vad kostar ett trumset?
Det är en symbolisk summa. Nej, det är så dåligt. Det är så dåligt. Gubbskämt. Mm, den är extremt gubbig. Åh, nu har jag en här som skulle passa dig bättre, tror jag. Men jag kör den i alla fall. Mm. Vad kallas en skilsmässa i Göteborg? Vadå? Päronsplitt. Ja, just det. Ja, men den kan jag ju. Den kan jag ju. Den måste ja, jag fick inte upp den direkt. Men, nej, ja, den är fin. Också en klassiker. En riktig klassiker. Hur många har vi kvar? Jag har två kvar. Ja, okej. Varför stod kocken och skrek bu till såsen? Ja, det känns oschysst. Jag vill att den skulle bli rätt. Ja. Gott med en rädd sås. Jag är livrädd. Kan man få ge en livrädd B-sås? Så fort man kommer i närheten av det. Oh. Livrädd. Ja, vad roligt. Ja. Och här har vi dock en kanske en ännu större klassiker. Hur många, du får svara om du kan det. Ja. Hur många människor bor i Tyskland? Gör män. Den kan jag. Den har man tagit några gånger. Oh, ja, jag tänker bara på Glenn och Glenn. Mm. Ja, världsklass. Sköna gubbar. Vad sa den kampsportsintresserade göteborgaren när engelsmannen ville smaka på hans lösgodis? Take one då. Den är bra. Den ja, är riktigt bra. Den är fin. Den är bra. Åh, Den är bra. Okej, min sista här då. Hur nattar man en trött snickare? Nej, jag fattar inte den här alltså. Man drar igång slipmaskinen. Du fattar. Jag läste fel. Medan du sa den så förstod du den. Åh, vad roligt. Är det där i världsklassen? Åh, herregud. Jaha, nej men då så, vi får tacka för den här veckan också. Det var allt för idag. Ja, det var allt för idag. Vi får tacka för den här veckan också, så... Eller be om ursäkt kanske. Ja, vi får be om ursäkt på förhand här alltså. Ja, nej men gärna om ni har några riktigt bra fräckisar eller ordvitsar som ni sitter inne på, kommentera gärna eller skicka. Så. Eller riktigt dåliga, ja, de tar vi gärna också. Ja, vi tar gärna de dåliga också som ni ser här. Så. Det är bara att skicka in så vi får lite inspiration. Ha det bra så länge. Hej då. Tja.